så fick jag också läsa i antologier. Och då är det ju det tyngdpunkten på den här, så att säga, kärlekssmäktande eller törstande biten. Den finns ju också. Då är det var det som tag mina smala axlars längtan. Och det vore underligt att känna en natt som denna ditt tunga huvud mot mitt bröst. Och, men också den blicken på härskaren med kalla ögon som är besviken. Han hittar, finner en kvinna, söker en kvinna, finner en själ. Och det, alltså, vilken tonåring kan inte identifiera sig med det? Efter 7 års forskning presenterar nu Ebba Witt-Brattström boken Ediths jag, där en delvis ny bild av Edith Södergran tonar fram. Det var först när jag var vuxen, ung men vuxen, som jag kom över samlade dikter, hennes alla dikterna, så att säga, alla de här. Hon gav ut 5 böcker, 4 diktsamlingar då. Och en aforismsamling. Då minns jag att jag läste den här Violetta skymningar. Och fullständigt, alltså, jag tror jag kallar det glädjechock, men det är nästan för tamt. Alltså det är den här violetta skymningar bär jag i mig ur min urtid. Nakna jungfrur, lekande med galopperande kentaurer. Gula solskinsdagar med granna blickar, endast solstrålar hylla värdigt en ömsint kvinnokropp. Och sen det här, när hon som en sån här kvinnlig judas, alltså förnekar sin herre. Mannen har icke kommit, har aldrig varit, skall aldrig bli. Mannen är en falsk spegel, den solens dotter vredgad kastar mot klippväggen och så vidare. Jag tänkte så här, får man skriva så här? Är det Edith Södergran? När skrev hon det? Herregud, 1906. Oj, hjälp. Är det möjligt? Alltså, så. Verkligen det mest förbjudna. Och då insåg jag att det fanns mycket hos den här poeten. Ebba Witt-Brattström anser att Edith Södergran var kraftfull och jagstark. Och mer utåtriktad, social och påverkad av sin samtid än vad tidigare forskning har visat. Hon tycker att bilden av Edith Södergran har varit allt för präglad av hennes påstådda isolering och sjukdomstillstånd. Alltså det som är så sensationellt och som jag inte tycker att någon har tagit vara på alls, alltså det är därför också när bilden av den stackars fröken Södergran ensam knåpande på sina dikter är så falsk. Därför att hur får man ihop, så att säga, det här otroligt starka jaget? Det är därför min bok heter Ediths jag. Därför att det är ett starkt jag som talar hela tiden. Den har auktoritet på ett sätt som ingen annan kvinnlig diktare faktiskt har haft eller har, menar jag. Så det är helt sensationellt. Sköna systrar, kommen högt upp på de starkaste klipporna. Vi är och alla krigarinnor, hjältinnor, ryttarinnor, oskuldsögon, himmelspannor, rosenlarver, tunga bränningar och förflugna fåglar. Vi är och de minst väntade och de djupast röda. Tigerfläck, spända strängar, stjärnor utan svindel. Edith Södergran hade svenskan som modersmål, men gick i den tyskspråkiga Petrischule i Sankt Petersburg. Här undervisades hon också i franska, engelska och ryska. Och hon tog enligt Ebba Witt-Brattström intryck av bland andra Anna Akhmatova, Rysslands stora kvinnliga poet, Zinaida Hippius, som var Rysslands främsta kvinnliga symbolist, och också den tysk-judiska diktarinnan Else Lasker Schüler. Skuggorna glider. Skuggorna är borta. Ingenting mera finns kvar. Tomt och mörkt. I det kalla mörkret finns ingenting. I mörka jorden, mättad av blodet, det tjocka blodet,
uppkommer liv, nyfött liv, vikt åt förstörelse. Framtidens krafter i svarta jorden. Hon vill vara en ny kvinna, som man sa på den tiden. Eller, så. Mm, den nya kvinnan var ju ett begrepp väldigt starkt, väl? Det var ett begrepp, och det, hon vill vara med, hon var, som var med och forma 1900-talet. Och då kommer den här nietzscheanska påverkan in väldigt mycket tidigare än vad man har sagt. Jag menar att hon redan stötte på den i Ryssland, där det här Nietzsche var stor. Nietzsche och Wagner och alltså, föreställningen om en ny människa på 1900-talet. Alltså, vi tycker det låter så obehagligt. Men vi sitter med facit efter de stora världsförbättrarsystemen, så att säga. Eller människoförbättrarsystemen, va? Kommunismen och fascismen. Men det här är på andra sidan. Det har ingenting har inträffat. Ryska revolutionen är något som Edith Södergran applåderar tanken på. Något måste ske. Hon hatar tsaren. Hon kämpar emot förtrycket. Hon vill att Finland, hennes fädernes land, ska bli fritt. Och det var ju som allmänt så att alla tänkande människor var helt enkelt stod på motståndets sida. Den politiska kampen mot tsaren, ryska revolutionen, finska inbördeskriget. Ebba Witt-Brattström menar att den blodiga och våldsamma tid som Edith Södergran levde i präglade hennes dikter mer än vad hennes sjukdom gjorde. Och man måste också betänka att hon är en kvinna som i sin tid då, hon tillhör en tid, hon tillhör ett land där de kvinnliga idolerna, om man tänker det, tidens Madonna eller Spice Girls, det var de kvinnliga nihilisterna. De var väldigt aktiva. De lyckades vara drivande i att spränga sista tsarens far Nikolaj den andra i luften. Så att, och de förvandlade de offentliga rättegångarna till jättelika propagandamaskiner. Det här var liksom idoler. Också för en sån som Edith Södergran. Min metod är väldigt enkel. Jag tar egentligen lånar från Birgitta Trotsi, som skrev en fantastisk essä om Södergran. Det är att man använder något som hon kallar för samtidigt som. Att hon var ett barn av sin tid, föreslår hon där. Och då kan man säga att jag använder den där samtidigt som. Och så använder jag som om också. Att jag säger att som om hon var en kvinna, en ny kvinna i den här tidens särskilda klimat. Som om. Och det, min metod är inte det minsta egentligen mindre, så att säga, gångbar eller godtagbar än de som herrarna har kört. Va? Finns det risk att du idealiserar Edith Södergran? Det har jag frågat mig naturligtvis i stort sett varje dag. Men jag hittar ju, jag tycker att jag har funnit saker som till exempel en liten uppsats som hon skrev på engelska om rösträtten, hur oerhört viktig den är för kvinnor. Alltså det finns spår hela tiden du kan lyfta fram hos henne. Och så nej, jag tycker inte att jag gör det. Jag tycker verkligen att hon var och borde uppfattas som en av de här nya kvinnorna, politiskt medvetna i bemärkelsen kvinnopolitiskt. Jag kan inte säga att jag gör det. Det är upp till de som läser boken, om jag säger. Men jag tror att de, i alla fall så kan man säga att det är en otroligt grundlig komplettering av perspektiv, vidga perspektivet på Södergran. Jag är en mycket mogen människa, men ingen känner mig. Mina vänner gör sig en falsk bild av mig. Jag är icke tam. Jag har vägt tamheten i mina örnklor och känner den väl. O örn, vilken sötma i dina vingars flykt.